okej, men jag har redan lyckats passera till, eller komma till Nord. Klockan är 10. Tagit oss 20 minuter att gå till NOL Nord. Ja, klockan är 10 i 2 och vi har ännu gått från till Alafors. Varmt som fan är. Vi började i Nödinge, gick till Nol, vi har gått till Alafors och nu är vi i Älvinge. Vi har två ställen kvar efter Skepplanda och Ålanda. Klockan är 2:30. Och ja, vi fortsätter. Jag vet inte vad mer jag ska säga än att här har vi hålan. Jag har gått. Det tog, jag sa att det skulle ta 2 timmar, men hur lång tid tog det? 6 timmar! 6 timmar. Äntligen! Hålanda, och det kryper på mina ben. Jag stampar på deras ingång. Så här blir när man ska ha lite bråttom från jävla myrorna. Bananen går sönder tack vare myrorna. Jag skyller fan på myrorna. Vad tycker du jag ska göra med den här?